Och Jonte kommer vara lika jobbig som han alltid är. Och Thomas och Sofia kommer att sitta och pussa sig i ett hörn. Thomas, vänta. Jag vill prata med dig. Ja, vadå då? Varför kom du inte för? Jag stod faktiskt och väntade på dig. Men jag kunde inte. Vadå kunde inte? Men, ja, jag vet inte. Jag fattar inte vad du menar. Är det slut eller? Nej, jag vet inte. Men jag vill veta. Är det slut? Ja, jag tror det. Ja, hej då. Hej då.